Nu ska vi visa en bild som i helgen blev en världsnyhet faktiskt. Den har setts av över 2 miljoner människor över hela världen. Varför då, kanske ni tänker? Jo, för att man anser att Linda Marie Nilsson, som vi ser på bilden, har varit väldigt modig när hon har lagt ut den här på sociala medier. Varmt välkommen hit. Tack snälla. Då börjar vi från början, innan du la ut bilden, Linda Marie. Ja. Vad tänkte du och vad ville du? Jo, men jag brukar lägga upp ganska mycket bilder på mig själv i olika kläder och på stranden och sådana saker. Och jag får alltid kommentarer om, shit, att du vågar lägga ut det så. Och jag tycker det är så himla tråkigt, för det känns som att hade jag sett ut på ett annat sätt och följt liksom idealmallen och varit lite smalare eller varit lite mer tränad och så, så hade inte folk sagt att, åh, vad kul att du vågar. Och de bara, fin bild. Mm. Så därför tycker jag att, och jag får ganska mycket mails också från unga tjejer, typ kan vara 11-åriga tjejer som bara, åh, jag måste banta, jag är så ful och sådär. Och då känner jag att det är ändå viktigt att de som följer med, att de får se liksom, jag har sett så här, jag är jättenöjd över det liksom. Jag känner inte att jag måste ändra mig. Den här bildens genomslag världen över. Ja. Vad tänker du kring det? Men det är jätteroligt och jättetråkigt på samma gång. Ja. För det är klart att det är jättekul. Jag har fått jättemycket mejl från folk som bara, nu ska jag för första gången på 20 år på mig bikini. Och nu ska jag gå ut i shorts som de inte har gjort på jättelänge. Så det är jättekul att kunna liksom stötta på det sättet. Men det är jättetråkigt att det ska vara nyhet över hela världen att jag ser ut så här. Och att det är okej att se ut så här. Liksom. Men alltså, tycker du själv att det är modigt? För jag tänker mer, åh vad hon ser lycklig ut. Vad härligt, vad jag längtar efter sommaren. Ja, jag älskar att du tänker så, för det är så jag vill att folk ska tycka. Liksom. Mm. Men jag vet ju att folk är jätteoroliga för vad andra tycker när de är på standard hela tiden. Att folk, det är typ det jag skrev i min text också, att folk tänker bara på vad andra ska tänka om dem. Och det tycker jag är så himla tråkigt, för jag tror på riktigt inte att folk tänker heller så mycket om andra. Jag tror att folk är så besatta av att tänka om sig själva att de inte hinner liksom, tänka på någon annan. Det. Så det är jättetråkigt. Jag tycker det är så dåligt att slösa med sin tid liksom, på att tänka sånt. Att man istället ska ha kul. Men hur känner du för dig själv? Jag tycker om mig själv jättemycket. Jag är helt okej och helt nöjd med liksom, hur jag ser ut. Men jag lägger inte heller så himla stort fokus vid hur jag ser ut. Liksom. Jag tycker inte att min kropp är en så big deal. Liksom. Så länge den funkar och är glad och liksom, mår bra och liksom, kan göra allting den kan, så är jag glad. Liksom. Om du tittar på de kommentarer och tankar eller frågor du har fått från olika delar av världen, ja, som du nu, vad kan du berätta om mönstret där och vilka frågor folk ställer? Men det är faktiskt typ samma överallt. Alltså, det är folk som har komplex för hur de ser ut, som inte liksom vågar visa upp sig, varken på, liksom, på bild eller på stranden eller ens i liksom, kort klänning eller shorts eller någonting. Och det är jättetråkigt att se att det är liksom, jag visste att det var många, men det känns som att när man får sådana här mejl så inser man att det är typ 99% som är jätteobekväma med dem. Vad är det som har gjort att du är så obekymrad över de ideal som låter och så nöjd med dig själv bara, precis som du är? Jag vet inte riktigt. Jag tror att jag är så pass nöjd och liksom bekväm med hur jag är, alltså, utan min kropp, alltså hur jag är, liksom, min personlighet och liksom, hur mitt liv är och vad jag har uppnått och så. Så att jag tänker inte så mycket på hur min kropp ser ut eller inte ser ut, utan jag bara tänker att den funkar, den tar mig dit jag vill, den liksom, jag tycker den är fin. Och det är liksom, fin har ju ingenting med storleken att göra riktigt. Mm. Nu är du som du är, vilket ju är fantastiskt tycker jag, men om man inte är som du är utan ska på något sätt försöka träna sig att kunna stå där på den där bilden och ta den i sommar, vad vill du säga till dem? Men jag vill säga att tänk inte på att andra ska tänka någonting om dig. För liksom, välj inte bort massa roliga saker i ditt liv för att du tror att andra tänker någonting. För att folk tänker inte så himla mycket. Folk är verkligen besatta av att tänka om sig själva. Så det är ingen som kommer fokusera på dina lår eller din mage eller någonting. Utan bara ut och njut och liksom slösa inte massa tid på att tänka. Alltså så befriande att höra dig prata tycker jag. Så skönt. Tack. Tack för att du kom. Jättemycket. Tack snälla. Tack för bilden. Tack så mycket. Ja, verkligen. Vi ska fortsätta på tal om att ta bild på sig själv i bikini, vilket man kan göra oavsett storlek naturligtvis. Så ska vi titta på hur sommarvädret blir. Ja, för